Mathias Persson, 7 kampe, og det er gået rigtig godt på det seneste. Og uden at overdrive, så er du efterhånden ved at være lidt af en publikumsfavorit med din spillestil. Og jeres kæde har spillet, som sagt, 7 kampe. Der er ikke gået det eneste mål ind. Hvad er det, der gør den kæde så god? Jeg tycker vi har spelat bra. Vår kedja speciellt vill ju gärna ha pucken själv liksom, och spendera mycket tid i anfallszon istället för att vi i försvarszon. Jag tycker det har blivit bättre och bättre för varje match liksom, och jag tror vi kan ännu bättre, men det blir bättre och bättre varje dag, så att det är skönt. Og hvad hedder det, til at starte med, der lavede I måske ikke så mange point, men nu er I også begyndt at producere fremadrettet og stadig holde nullet bagude. Er det et fokuspunkt? Er det defensiven først, og så det offensive bagefter? Det er klart, at vi vil gøre mange mål, liksom, og vil være producere poeng og sådär. Men det vigtige er hele tiden, at laget går bra og laget vinder, men vår kedja vil absolut være med og bidra med og gøre mange mål og være i offensiv zon så mycket som möjligt. Så att, men som jag sa innan, så tycker jag att vi blir bättre och bättre för varje dag. Så att, ja, det ser lovande ut. I fick Jake Hansen ind lige op til sæsonstarten. Det ser også ud som om, at I har fundet hinanden godt. Og I er jo sådan, du er måske en teknisk, og både dig og Jake er forholdsvis hurtig, og så har I Markus, der kommer med fysikken. Er det en god opskrift på en kæde, og hvordan ser du lige, hvordan det ser? Ja, jeg holder med dig. Det känns som vi har alle ingredienser, liksom, olika spelstilar. Och sen spelar vi ju inga träningsmatcher och träningskamper ihop, utan Jay kom ju in till första seriematchen, så det tar ju lite tid, några matcher, men jag tycker de senaste matcherna nu har det känts riktigt bra, och vi har skapat chanser hela tiden, tycker jag. Vi kunde gjort fler mål, men så länge man skapar så mycket chanser så kommer det bli fler mål. Liksom. Men vi har funnit varandra och det känns riktigt bra. Och som sagt, de 7 första kampe här, du kom från Allsvenskan. Hvordan ser du den danska liga nivåmässigt i förhållande till Allsvenskan för exempel? Jag tycker den håller bra nivå. Det har varit några riktigt bra matcher. Jag kommer ihåg när vi spelade borta mot både Esbjerg och Ålborg och Sönderjyske. Det har varit riktigt, riktigt bra matcher. Och det är svårt att jämföra ligor och så, men lite öppnare hockey i Danmark än i Sverige. I Sverige är det mycket fokus på att defensiven och inte släppa in mål. Här är det lite mer öppnare hockey som passar mig mycket bättre. Och jag tycker det är roligare att spela den här hockeyn. Så att, men nivåmässigt så ungefär som allsvenskan, kan man väl kanske säga. Det är en ny kamp här, förestår mot Herlev, back to back. Det er et hold, som måske ikke har fået så mange point på kontoen, og da I mødte Frederikshavn senest, havde de også i sådan lidt kniven for struben. Kigger I sådan lidt på den modstand, I skal spille, eller koncentrerer I fuldt ud på eget spil? Vi fokuserer vel mest på vores egne spil, men såklart så kollar vi lite på motstanderne innan varje match, men ikke jättemycket, utan vi fokuserer på at vi litar på att om vi spelar som vi ska, så vinner vi matcherna liksom, så att det är där det största fokuset ligger, men ja, det blir roligt att spela back-to-back, och alla matcher är svåra. Vi såg när vi mötte Vidar borta, hade man också hört att de inte hade tagit så många poäng, men det var kanske en av de tuffaste matcherna rent. Det var svårspelade hockey liksom, men vi går för att vinna 2 matcher här i helgen, och förhoppningsvis bjuder fansen på en bra match här imorgon kväll. Jamen, vi håber, du får ret, og det bliver 2 gevinster mod Herlev her. Ja, det håber jeg også. Tak skal du have. Tak for det.